Hej, mitt namn är Valid Atta och jag representerar Dinamo Zagreb i Kroatien. Jag är med i projektet Ge tillbaka och därmed stöttar jag en aktion som kommer att hållas i Elbo. Det är viktigt att alla engagerar sig i detta viktiga arbete för att stötta ungdomar i Sverige. Jag kan och vill vara med. Frågan är, tänker du vara med?